Okej, hej allihopa. Hej hej. Nu kör jag och Gurre Hej Doors med någon konstig variant som heter Retro Mode. Jag tror ingen av oss har kört det här förut. Vart är du? Kom. Något bet mig. Va? Oj, nej, jag hör något ljud. Och vi... Ah! What? Gud vad den biter mig. Ah, shit, vad är det som händer? Varför biter den mig för? In i lådan då. Oh, shit. Alltså, what? Alltså, det här var ju superkonstigt. Och varför bet den oss? Den kanske inte gillade oss. Jag kan säga att jag... Alltså, vad är jag, det här för jag doors? Har inte mycket liv. Nej, det här är ju helt... Vänta, en av kompisarna redan dö. Nej, nu är det några djur där igen. Är det djur? Det dog jag. Nej. Jo. Av vad? Något kom bara. Vad? Alltså, what? Men in då! Är jag inne eller? Ah! Alltså, jag är död. Okej, nu är vi inne i en ny match. Ja. Hej, Gurre Hej. Hej, hej. Nu kommer vi klara bättre, va? Vet inte, hoppas det. Vi ser. Kommentera där nere om ni har testat den här doorsen. Vi har aldrig kört den förut. Okej, nu vi har någon konstig ankompis här. Han fixar nyckel. Men alltså, nu kommer den. Varför äter den på oss? Och vad är det där? Alltså. Ja, det är ett öga. Det var ett öga. Överlevde du? Jag gjorde det. Gjorde du? Alltså, de är skitkonstiga, de här garderoberna, alltså. In i garderoben! Gurre Hej. Okej, jag vill passa på faktiskt också när vi gör den här videon att jag en shoutout till Sigge har jag lovat att göra. Och shit, har ditt öga på väggen, ditt öga på väggen. Men ja, det är ögon, va? Alltså det är helt galet vad mycket grejer det är. Ah! Alltså what? Dog du? Nej, jag överlevde, dog du? Jag dog. Alltså det är helt galet det här. Ja, shit. Alltså hur ska man klara sig långt på det här? Okej, men i alla fall, jag gav en shoutout till Sigge. Jag har lovat att göra din spelvideo. Varsågod Sigge. Tack för att du tittar på vår kanal. Kommer den igen? Ser du mig nu eller? Ja. Okej, Ankan och jag är kvar. Ankan och jag är kvar. Alltså den är galen den här dårsen alltså. Stor Anka. Det är något bakom dig. Nej, lägg av! Lägg av! Okej, nu är vi inne. Match nummer 3, Gurre Hej. Ja. Okej, nu har vi två spelare med oss här. Jag tar bort nyckeln. Akta dig nu och titta på det. För det är ju, alltså... Det kommer ju upp sådana här... Nu har jag något. Va? Nej. Vad är det här då? Vad är det här? Okej, in i garderoben. In i garderoben. Jag är så rädd, jag vågar inte kolla ut. Bra. Jag vill köra vidare. Klarar du dig, Gurre Hej? Jag lever. Allt lugnt. Jag lever. Vad är det här då? Easter egg? Titta inte där, kanske. Nähä. Nej, de verkar också undvika den. The Easter Egg Basket. Nu blev jag biten igen. Alltså, vad blir du biten av? Jag ser ingenting med dig. Det är inte det där ögat. Ah, ditt öga där är borta. Ditt öga. Gå åt fel håll. Nu blinkade det. In i garderoben då. Är du in i garderoben? Nej, jag måste... Nej, klarar du dig? Jag klarar... Nej, det är ett öga över mig. Ja, vänd dig om då så att du inte tittar mot ögat. Åh, nej. Vart är du? Gud. Du får gå åt andra mitt hållet från ögat. Mitt liv alltså. Det var det här då. Dörr 008. Okej, nu måste vi hitta nyckeln eller? Ja, kommer nog då snart. Så var ju nyckeln då? Nej, nu dör jag snart. Varför då? Yes, okay. Alltså, nu dör ju folk för fullt. Alltså, och vi har inte nyckeln till det här. Ah, var finns nyckeln då? Här kanske? Ja, jag hittade den. Bra. Yes, nej, öppna fort. Skynd dig. Lever du? Nu dog jag. Gjorde du? Det var sånt där öga som kommer fram igen. Okej, nu är den till låst. Nej, nu kommer den där som säger psst också. Ah! What the? Alltså snälla, släpp ut mig. Hur går det? Ser du mig eller går du hej? Ah, ett öga till! Alltså, det här är ju så svårt. Okej, allihopa. Jag och Gurre Hej, vi tyckte det där retro mode var riktigt, riktigt svårt. Så vi kände faktiskt för att testa en vanlig doors igen. Det var ganska länge sedan vi spelade det här. Jävlar fan. Pling pling. Så vi går och hämtar första nyckeln då. Oh man, I got the key. Now I can unlock the door. Oj. Okej, nu kör vi. One step closer to victory. Gud, vem är det som snackar? Är det du, Gurre Hej?
Nej. Gud vad nice din tröja är, alltså din supersagetröja. Tack så mycket, din också. Thank you. Vem snackar? Jag vet inte. Det är någon ny grej du har lagt in, verkar som. Ja, nu får du snacka igen. Ja. Okej. Okay. Snackar du varje gång man öppnar en dörr? Ja, det verkar som det. Okej, okay, ska vi se här. Ja, lite pengar. Ingen pengar. Ja, än så länge smidigt. Vi ska se om vi kan ta vårat doors-rekord här nu då. Ja, hoppas. Jag vet inte ens vad vårat doors-rekord är. Är det typ 50 eller? Vet. Vi ser här, ingenting. Cash. Okej, vi går vidare. Hurry, hej. Ja. New door time. De pratar hela tiden. Pratar varje tiden. Tio, jag vet inte vad det är. Visst låter de mycket? Ja. Okej, nu behöver vi hitta nyckel här någonstans. I just found the key. Yes. Vad de låter. Yeah. Dörr 11. Åh nej, nu hörde du. I hope I don't die in here. Det var någon sorts... Jag hörde. Va, hur skyddar man sig mot den då? Jag fattar inte riktigt. Vad händer? Det är något där inne. Titta inte på det. Titta Det är ett sånt där öga. Titta in. Får gå åt fel håll då. Okej. Okay. Vad fan, vart är dörren? Där. Okej. Alltså. Just det. Nej. Bra, klar. Galet. Gud, de har lagt in massa nya ljud här. Och vi har ingen ficklampa såklart. Vart är du, Gudde, hej? Jag kollar i skåpen. Det är kanske inte läge. Nej, kom nu, Gudde, hej. Vi måste ut ur det mörka. Fort. Är det mörkt igen? Ja, det är mörkt i båda rummen. Skynda dig, Gudde, hej. Lite kul är det ju. Det är inte så kul, för då kommer ju den där. Ja, nej, just det. Det var ju dörren då. Bra, jag hittade dörren. Yes. Där! Oh shit, den är efter oss. Och så den är efter mig. Vad händer? Men vad händer? Vad gör jag då? Varför är den efter mig? Jag gick ju ut ur det mörka. Gjorde du illa dig? Ja, den slog mig. Vad gjorde du? Vad är det här? Tog du? Nej, jag överlevde. Det var en sån där fejkdörr. Hur mycket liv har du? Shit, det borde jag fattat ju. Jag har jättelite liv. Så kommer en till fejkdörr, då får du försöka offra dig. Ja. It's this way. Vad händer nu då? Vad händer? Oj, nu är det någon sån där igen. Och så blinkar jag. Den kommer också. Rush. Ja, nu kommer den. Ja, men lägg av. Nu blir det mörkt igen. Jag pallar inte det här. Kom fort, in fort. Vart är du? In fort i det ljusa. Har du hittat det ljusa? Här är det, kom då. Ja, bra, jag skyndar mig. Nej, den kommer ta mig, grej. Jag tror jag klarar det. Vad händer nu då? Är det... nej, nu är det fejkdörr. Nej, men alltså, det... 24 står på den här, ser jag. Ja, men vad är det då? Är det rätt eller? Så nu är det 25. Lycka till nu. Bra! Alltså du är grym, Gudde, hej. Tack. Gud vad skönt. Nej, nu där är det fake door. Det är 25 igen där. Då är det 26. Bra. Kör, Gudde, hej. Kör. Doors all around me. Door noise. Tack så mycket. Nej, okej. Ja, vi vet vad det här betyder. Gud vad den här är stressig, visst. Ja. Men vart är... Vad är det? Nej, det är fake door också. 28, var det 29 nu då eller? Men, här är 29. Men jag tror det var 30. Tror du? Okej. Jag går i alla fall först. Ja, kör 30, här är 30 då. Tror du vad jag tror? Det var en sån där grej till, tänkte jag på. Alltså shit, vad mycket grejer det är nu då. Ja, här kan man väl lugna. Okej, vad gör vi här nere då? Här är en spak. Ja. Det blir stressigt. Jag gillar verkligen inte. Klarar det här. Jag får absolut inte kolla på den där grejen nu alltså. Ja,
Ja, och nej, jag kollade på den. Jag kommer dö om jag kollar på den. Aj. I don't die in here. Alltså... Blinkar nu också. Jag vet inte vad som händer. Okej, nu är det dags, Är du beredd? Okej, nu kör vi. Tänk på att du måste trycka ner för att böja ner och trycka upp igen nu. Okej, kom igen nu, går det hej. Du klarar det här. Okej, nu kör vi. Open sesame. Tänk på följa ljuset nu. Följ ljuset. Hur går det? Oh, after you. Nej, jag sprang fel. Jag sprang fel. Jag sprang också fel. Okej. Tack alla som kollar på den här videon. Vi ses i nästa video, hörni. Hej då, hej. Hej då.